Jag hoppas att vi kan tala om hur de här hålen har uppkommit och när och vilken påverkan de kan ha haft. Och sen hoppas jag också att vi ska kunna dokumentera hela fartyget på ett överblickbart sätt med den nya teknik som finns, så att vi kan få bra bilder med hög upplösning över hela fartyget i ett sammanhang. I dokumentären Estonia, fyndet som förändrar allt, visades två nya hål i Estonias skrov som tidigare varit helt okända. Nu ska Sverige, Finland och Estland i gemensamma dykningar undersöka fartyget för att förklara hur de uppstod. Fartyget kommer att dokumenteras främst med ekolodsmetoder och resultatet kommer att presenteras först nästa år. 852 personer omkom när Estonia sjönk 1994 och dykningarna kommer att inledas med en minnesstund. Det är en gravplats och det gäller ju också att ha i minnet att det finns mer än 700 personer som blev kvar där nere. Och det ska man ha respekt för, och det är också en anledning till att vi inleder arbetet med att hålla en minnesstund på platsen